Du kan lära av igår, men minnet är bedrägligt. Du kan planera morgondagen, men framtiden är bara en fantasi. Du kan bara leva idag. Rädsla har ett objekt. Ångest har inte det. Sug på den en stund. Du kommer aldrig att kunna känna lycka om du inte också är tacksam. Det ordnar sig, det säger jag aldrig till någon. Utan jag säger, du kommer att lösa det här på ditt sätt. Jag säger inte ha en bra dag. Jag har ju alltid sagt, gör dig en bra dag. Produktiv paranoia. Och det har jag. Och det har många. När du frågar de cheferna jag jobbar med. Liksom, definiera det då. Produktiv paranoia. Alltså paranoia, alltså det är ju lite grann det jag också försöker undvika genom att leva i dagtid. Att inte oroa mig för framtiden. För det gör jag. För du har ju skrivit en bok som heter Vart är du på väg och varför vill du dit? Vart är du på väg och vill du dit? Och vill du dit? Ja. Hur vet man vart man ska? Det är det man aldrig vet. Är vi igång nu eller? Ja. Jo. det är det man aldrig riktigt vet. Det är därför man ska vara prövande, lärande och levande. Ja. Och jag har ju privilegiet att bli kontaktad av väldigt många unga människor numera. Jag blev ju viral på TikTok av en händelse. Ja, men så där. Ja, och har fått väldigt många som då googlade upp mig och tittade på YouTube-filmer och sådär. Och så jag har lett till att jag har kontakt med mycket unga människor. Och de frågar ju ofta, men jag vet inte vad jag vill. Och då brukar jag säga, du kommer inte att veta vad du letar efter förrän du hittar det. Då kommer du att känna, yes, då är detta jag letar efter, att jag inte fattar det. Nej, du kunde inte fatta det. För du kan inte intellektuellt räkna ut var kommer du att vara lämpligast. Därför är ju min rekommendation till alla människor att vara prövande, lärande och därigenom levande. Just det. Och inte sitta fast i måsten och vad andra tycker och tänker, skit i det. Utan känn efter i magen, ha också en viss uthållighet såklart. Man kan inte hoppa runt bara, nej det här var inte kul. Nej men ofta är det ju inte kul i början för du kan inte. Du måste ju ta det till liksom gilla-nivån brukar jag säga. När man inte kan någonting då gillar man det ofta inte. Det känns lite otryggt, lite osäkert. Men när man väl behärskar det och känner, nej det här är inte min grej, dra. Men jag tänker liksom, det känns ju ganska vanligt att folk inte riktigt, liksom, man vet inte riktigt, man bara flyter med i vinden lite grann. Ja. Så vet du vart du är på väg just nu? Nej, vilket jag tycker är en fantastisk privilegium i vårt samhälle och i den delen av världen vi lever. Att vi kan få liksom surfa med livet och vara just prövande, lärande och levande. Liksom jag älskar det. Jag fyllde 67 1 oktober nu för 2 månader sedan. Grattis. Ja, tack. Och känner definitivt att jag fortfarande är under utveckling och att jag fortfarande är på väg och är alltid nyfiken. Det här mötet är ju en konsekvens av att jag är nyfiken och du intresserade mig i våran kontakt så att säga. Exakt, och du vet ju ingenting om mig. Nej. Och det är väl det som är det härliga. Ja, men jag får ju ändå mycket propå. Jag har ju också lärt mig någonstans längs vägen att känna skillnad. Det här är intressant och det här liksom så att jag tror på den inställningen. Jag säger att allt som inte utvecklas och avvecklas säger jag ju. Och jag tror det är ett förhållningssätt till livet. Med det förbehållet som jag nämnde då. Att inte hoppa av allting för att det inte är kul. Nej, men du måste behärska det först. Bedöm det då. Och så dra om du inte känner att det här är din grej. För rätt vad det är så hittar du det och känner bara. Jag var 36 när jag började jobba med det jag gör idag. Och jag tycker inte jag har något jobb. Nej. Jag lever bara ett gött liv. Ja, men det är nice. Ja, det är fantastiskt. Men du är 24 år äldre än mig. Jag identifierade att du har 3 barn också, va? Stämmer, jag har 3 söner. Precis, jag har också 3 barn. Man kan ju tänka sig att du är ju lite Ja, före mig i det före, racet där då. Kanske, ja. Och om vi tittar på de här yngre personerna och mig inkluderad, liksom, jag går ju fortfarande och funderar på vad jag ska bli när jag blir stor. Ja. Men vad är det du säger då? Du var inne på 3 ord där. Ja, prövande, lärande och levande. Just det. För när du är prövande, då blir du lärande. Om du har lärandet, jag har ju det som livsfilosofi. Jag hade ju privilegiet ganska tidigt i mitt liv att få, tyvärr var ju orsaken inte så privilegierat. Min mamma dog ju 30 år gammal när jag var 4 och min pappa dog 46 år gammal när jag var 15. Så lång historia kort har jag haft mentorer hela mitt liv. Och en av de mentorerna som har betytt mest av alla för mig, han hette Torbjörn Stockfeldt. Han var professor i pedagogisk psykologi.
Och det var en unik såklart person att få komma i kontakt med. Jag kom i kontakt med honom via min äldsta sons lärare. För jag frågade honom om han kunde tänka sig att vara min mentor. För jag fattade hur kom du i kontakt med den personen? För att jag läste att du var fiskapojke, är väl Böckre, den lådan du har stoppat in dig i. Ja. Och, det var helt enkelt att min äldsta son började ettan. Och då fick han en lärare som heter Christer Färm som var väldigt engagerad. Och vi började jobba med skolutveckling ihop. Och jag brukar skoja, vi skapade Sveriges första kommunala friskola. Kommunen är en väldigt bra huvudman. Föräldrarna flyttar ju på sig när barnen flyttar. Men föräldrainflytande, elevinflytande och så här, det jobbade vi med väldigt tidigt och skrev sedan en bok om det, Demokrati i praktiken, jag och Christer och några till. Men då frågade jag Christer om han kunde bli min mentor och då sa han att nej, jag tror inte jag är lämplig och det är inte så bra liksom, att jag är din mentor och din sons lärare och så här. Men jag vet en. Och så hänvisade han mig, en som jag tror du skulle kunna ha fantastiskt mycket nytta av att träffa, hälsa från mig. Och så fick jag kontakt med Torbjörn Stockfeldt på den vägen. Och där finns många roliga historier att berätta. Men är det en lärdom då till unga människor att skaffa sig en mentor? Ja, det är en rekommendation jag ger alla. Och till äldre, dit jag skulle kunna räkna dig i förhållande till en 18-åring. Nu föreläser jag förra veckan för Unite. Då var det en 15-åring som ringde mig. Jag är 15, jag går i 9:an och jag vill hjälpa unga entreprenörer att lyckas. Jag kände ju bara, jag säger nej till 9 av 10 sådana. Så jag bara, yes, jag är med dig. Bara att du ringer, du går i 9:an, du vill hjälpa unga entreprenörer. Du har något. Han hade verkligen något. Så jag föreläste digitalt för dem här om kvällen. Men ja, det är definitivt att ha en mentor och att vara mentor. Idag har jag ju privilegiet att vara mentor åt både seniora och juniora. Vilket är extremt lärorikt. För man får ju ta del av andra människors äkta frågor. Just det. Inte teoretiskt konstruerade filosofiska utan det är realfrågor. Ofiltrerat. Ja. Lite som det här samtalet. Ja. Du får säga vad du vill. Ja. Och det är väldigt skönt. Och det är väldigt lärorikt och inspirerande och utvecklande. Torbjörn lärde mig då en av de viktigaste insikterna i livet som jag pratar mycket om nu igen då. På förekommande anledning eftersom stressen tyvärr har blivit ett så aktuellt ämne igen. Torbjörn lärde mig idén om att leva i dagtäta rum. Okej, vad innebär det? Ja, han sa Christer, du kan lära av igår. Det här var någon gång på 90-talet tänker vi oss. Ja. Ska vi se, 24. Så att det här är, ja det är det. 96, 97, någonting där. Du kan lära av igår, men minnet är bedrägligt. Du kan planera morgondagen, men framtiden är bara en fantasi. Du kan bara leva idag. Och alldeles för många människor, Christer, ältar saker i det förflutna de inte kan påverka med bästa vilja i världen. Det enda du kan göra är att lära dig något av det. Du kan inte ändra på något. Du kan inte, sagt är sagt, gjort är gjort. Du kan lära av det och du kan liksom lära dig hur det går vidare. Att upprepa det eller att inte upprepa det. Och du kan inte påverka framtiden annat. Du kan förbereda dig idag på det som möjligtvis ska hända imorgon. Men alldeles för många, som man sa, oroar sig för saker som aldrig kommer att hända. Och det finns ju forskning på det här att 90% av din oro i princip sammanfattat är oro för saker som du antingen inte kan påverka även om du oroar dig för dem, eller de kommer aldrig att hända. Alltså onödig oro. Någon vis kvinna eller man sa att oroa sig för saker som aldrig kommer att hända eller saker du inte kan påverka, det är som att betala ränta på ett lån du inte har. Det är helt enkelt obegåvat. Men det fyller ju hjärnan med massa öppna loopar som man aldrig... Ja, som är dumt. Ja, men man har en begränsad kapacitet per dag, brukar jag tänka i alla fall. Ja, och det sa Kierkegaard för övrigt någonting väldigt begåvat. Han sa... rädsla har ett objekt. Okay. Ångest har inte det. Sug på den en stund.
Den är så briljant. De där gamla tänkarna, de var så kloka. Rädsla har ett objekt. Och rädslan är också någonstans... Som man projekterar sin rädsla på, ja, är det så du tänker då? Och rädslan har ett objekt. Det kan vara en hund, det kan vara rädslan att bli ensam, rädslan att någon lämnar mig. Alltså det finns ett objekt involverat i rädslan. Fundera på den rent idémässigt, filosofiskt. Medan ångest inte har det. Man är rädd, det är tankeprocesser. Man är rädd för rädslan. Ångesten i sig blir ju självgenererande, så att säga. Ja, men det är lite ångest, lite oro. Det är typ en mer känsla. Jag är orolig för att jag är orolig och så sover jag inte. Så orolig för att jag inte sover. Och så, men exakt. Så är skiten igång. Det finns inget objekt. Men vad är du orolig för? Jag vet inte. Jag har en olustig känsla i magen. Och det var det Kierkegaard då pratade om. Och det tillhör ju framtiden. Så Torbjörn sa att du kan bara leva idag. Och det är ju det min filosofi kommer ur mycket. Och det var ju det som sen blev, det var ju det jag blev viral på TikTok. För Torbjörn lärde mig 3 tankar. Alltså, för det första så sa han också att du kommer aldrig att kunna känna lycka om du inte också är tacksam. Just det. Tacksamhet och lycka är i princip synonymer. Lärde mig Torbjörn. Och det var fantastiskt att få det rimligt tidigt i livet. Och så han, med din erfarenhet så kan du börja dagen med tacksamhet. Var glad för att du vaknar överhuvudtaget. Och det gör jag verkligen. Och det låter lite foten i kläm, jajamensan-konsultigt. Jag vet det. Men jag skiter i det. Utan när jag vaknar på morgonen så är det yes. En dag till. Men har det inte med åldern att göra? Jo, det tror jag. För att det är så här, även om du är 18 eller 15 eller 20 så förstår man väl på någon nivå att tacksamhet där ska man känna. Men jag menar, det är väl först nu som man börjar känna, jag i alla fall som förälder, när man börjar liksom verkligen, man får allt det här liksom spjuten i ryggen på sig hela tiden på något sätt och känslomässigt. Att man börjar landa lite grann i att det är på riktigt att man ska vara tacksam. Ja. Och att, att man kan sätta sig in i det på riktigt. Ja, och då är det ju liksom några av de här råden som man vill ge liksom yngre är ju det här att du har inte så brått som du tror. Du har mer tid än vad du tror och liksom att verkligen förstå de här perspektiven. Men, och liksom att man oroar sig för så mycket i framtiden. Jag brukar säga det ordnar sig, det säger jag aldrig till någon. Utan jag säger du kommer att lösa det här på ditt sätt. Ditt problem nu är att du växer upp i jämförelsehelvetet och tror att det finns ett rätt sätt. Du tror att det finns en maximal väg för dig i livet. Den finns inte. Det finns en optimal väg som är, så här, bygger på att du är prövande, lärande och levande. Och inser att de grundkomponenterna i livet är just lärandet har ett egenvärde. För det var det här Torbjörn lärde mig. Han sa att var tacksam att du vaknar och det är jag. Det är min första tanke på morgonen. Och då ligger jag också och utvecklar den lite grann. Allt jag har att vara tacksam för. Mina 3 söner, mina 5 barnbarn. Jag träffade en ny kvinna som heter Lena. Fantastiskt att få göra det i min ålder och situation. Och släkt och vänner och liksom, jag lever ett väldigt bra liv. Och det är jag väldigt tacksam för när jag vaknar. Och min andra tanke, den kom också ur en konkret kunskap från Torbjörn. Han sa att det finns 2 fundament utan vilka du inte kan känna lycka. Den subjektiva känslan lycka. Men om du inte har de båda fundamenten på plats kommer du inte att uppleva känslan lycka. Behovet att vara behövd. Det är essentiellt. Existentiellt, det är mat och dryck och så vidare. Va? Men essentiellt, det är behovet att vara behövd. Det är så otroligt viktigt för oss människor. Vi är flockdjur. Ensam är inte stark. Jag pratar ju jättemycket om det här. Ensam är död utanför grottan ute på slätten. Det är därför jag pratar så mycket om att livet är ett tillsammansprojekt. Vilket man ofta inte fattar när man är ung. Dessutom säger ju att vi grundlurar våra unga genom att säga till dem att de ska växa upp och bli starka och självständiga och klara sig själva. Vilket är ett bedrägeri. Ingen är stark och självständig. Ingen klarar sig själv. Ja, men det är ju väldigt individualistiskt idag. Och det är det som är så idiotiskt. Det är väldigt många unga ensamma människor. Ja. Och sen jag skojar om det. Sen undrar vi varför mår de så dåligt när de har det så bra. Jag undrar varför de inte mår sämre när vi är så korkade att lura dem. Det är ett bedrägeri. Nej, du är inte ensam och du behöver inte klara allt själv. Det kommer att finnas människor runt dig som vill dig väl, som kommer att hjälpa dig.
Och det här behöver vi prata om. Så att den första tanken då, eller det första villkoret, har inte med min tanke att göra, utan det är ju det här att behovet att vara behövd, sa Torbjörn. Den andra tanken, den andra faktorn för att kunna känna lycka, som Torbjörn lärde mig, det är behovet av utveckling. Jag är lite bättre skickad att överleva idag än igår. Den är också essentiell. Därför heter ju min tredje bok Du lever så länge du lär. Just det. Människor säger man lär så länge man lever, och då säger jag trams, det gör man inte alls. Det finns många människor som i biologisk mening är levande, men de tar inte in information och kan inte hantera information. Lever du då? Jag tänker på utveckling där. Ja. Får du in utmaning där också? Ja, för all utveckling är egentligen utmaning i någon form, annars är det ingen utveckling. Att du rör dig utanför comfort zone. Ja, och tänker på ett nytt sätt, får in en ny tanke, får in en ny idé, liksom, våga pröva, liksom, vad händer om vi gör tvärtom, att man utmanas på något sätt. Så att min andra tanke på morgonen, det är helt enkelt, vad ska jag få lära mig idag? Just det, nyfikenheten. Ja. Det är min, innan jag kliver ur sängen så är det jag är glad att jag vaknar. B, vad ska jag få lära mig idag? Jag ställer in hjärnan, det var det Torbjörn fick mig att fatta. Hjärnan är associativ. Ställ in den på lärande. Så min LinkedIn-titel är ju elev i livets universitet. Just det. Det är så jag vandrar omkring. Som elev i livets universitet. Och jag brukar ju skoja om det. Jag har ju det otroligt privilegierade arbetet att jag har träffat 2 sådana idag. Fantastiska liksom, företagsledare. Jag får betalt för att lära mig av dem. Och det jag lär mig av den ena, det kan jag sälja till den andra, brukar jag skoja om. Just det. Alltså det är otroligt lärorika samtal. Som verkligen, det är ett otroligt privilegierat yrke jag har. Får jag bara dubbelklicka där? För du, apropå liksom att bidra till flocken och till samhället liksom, och känna sig behövd. Men som förälder får du ju lite det på slentrian på ett sätt. Som entreprenör också delvis. Även om entreprenörslivet kan vara ensamt också, det vet ju du. Ja. Men jag tänker just kring, du har ju förmånen då, privilegiet att stå på scen. Och här om veckan när vi skulle ha setts egentligen, så stod du på Oscarsteatern här nere. Ja. Och då får ju du hela tiden det här att du känner dig behövd och sedd och bekräftad och behövd. Älskad. Christer, kom hit och predika för oss. Det är inte alla som har den, så att säga, förmånen. Nej, det är ju det optimala. Och det är klart, det är därför alla vill vara med i Idol också på något sätt. Liksom. De vill stå där. Ja, och jag förstår dem. Och det har säkert med min bakgrund att göra. Mamma dog, pappa dog, och det här att jag har ett bekräftelsebehov. Det vore löjligt att liksom säga att jag inte har det. Ja, men det har vi väl alla. Det är väl en medmänsklighet. Ja, det var det vi pratade om. Ja. Att känna sig sedd, bekräftad och behövd. Det här pratar jag ju väldigt mycket om i ledarskap. Det är ju det alla människor vill. Att känna sig sedda, bekräftade och behövda. Behovet att vara behövd. Alltså det är sedd, bekräftad, behövd. Är det vi tappar lite i det digitala? Ja, det gör vi. Inte bara i det digitala, för det blir helt förödande när du kombinerar det digitala med det individualistiska. När vi tror att vi ska liksom var och en är sin egen lyckas med. Skitsnack. Det finns inga egna lyckas med. Du är alltid beroende av andra. Leverantörer, kunder, kollegor, specialister av olika slag. Vi människor är beroende av varandra. Och vi är själva en del i ett beroendesystem. Och vi måste prata mycket mer om att vi alla ingår i ett system. Vi är inte ensamma öar. Och det är klassiskt. Det finns ju massa tusenåriga uttalanden här som är lika relevanta idag. Ingen människa är nu. Nej. Idag kan du se, liksom, vi pratar om virala system och neurala och Nobelpristagaren i liksom AI nu som beskriver sina... Finns det Nobelpris i AI? Inte i AI specifikt, men i fysik. Just det. Var ju en av de tidiga AI-forskarna. Just det. Som skapade neurala system i flera dimensioner än vad vi tidigare hade förmått att göra. Och jobbar ju därigenom för att identifiera just artificiell intelligens, icke-mänsklig intelligens. Även om de är ödmjuka så är de också ju skraja för vad som kan hända när vi lyckas tillräckligt väl. Vad tror du om AI och framtiden? Jag har alltid varit väldigt pragmatisk och framtidsorienterad. Jag har gått all in i det här med AI och är partner i ett företag som jobbar med AI som heter MCAP.
där vi jobbar med AI på ett pragmatiskt sätt. Jag citerade Kierkegaard förut. Vi brukar säga att vi möter en organisation där organisationen är och leder dem därifrån i den takt de själva förmår. Många ska ha AI. Varför det? Ja, det vet de inte. För alla ska ha det. Vi säger att... Det är årets buzzword. Ja, och det blir så lätt fel. Utan ja, vi har förstått att vi bör liksom jobba med AI. Ja, varför det är ju vår första fråga. Alltså, det är inte intressant vad som är tekniskt möjligt. Det intressanta är vad som är relevant för er. Jo, nej, men ni skulle nog kunna jobba med det på er bokföring, er liksom strukturering av kunskaper. Ni kan jobba med det i en kundmottagning, att snabbt se mönster. Nu är det 5 personer som har ställt samma fråga till olika människor. Den här bör ni liksom titta på. Alltså det finns mönster igen. Det finns ganska mycket man kan använda det till pragmatiskt. Men det är ju effektivisering, automatisering generellt. Det är ju det är. Liksom. Det här är ju nästa generations automatisering. Först så automatiserade vi transporterna. Vi gick inte och vi sprang inte och vi red inte, utan det blev tåg och flyg. Och sen automatiserade vi musklerna med robotar och ABB och robotiserade produktionslinjer. Nu kommer nästa automatisering. Det är intellektuella. Bokföring, redovisning, mönterigenkänning, kunskapsackumulering. Jag bara fråga, du som ändå är liksom filosofiskt lagd. Ja, tänker jag mig. För du sitter och tänker och skriver böcker och föreläser. Man kan ju bli ganska filosofisk gällande en framtid med AI och lite grann vad man ska känna mening i när kanske vissa saker som vi idag utför är automatiserat. Nej, för mig, jag är så lycklig över AI och att jag, om Gud dröjer och jag får ha hälsan som min farmor alltid sa, så har jag ju privilegiet att få se detta hända. Och jag är tvärtom väldigt glad över att det som kommer att hända är ju precis som när vi tog bort att vi körde slut på människors muskler och ryggont och knäont och liksom slet ut människor och kunde ersätta det väldigt mycket i tunga lyft och så. På samma sätt kommer vi att ersätta väldigt mycket monotona arbetsuppgifter med liksom, olika typer av AI-verktyg. Istället kommer ju den interpersonella kompetensen att bli kraftigt viktigare. Och du och jag... EQ-biten där. Exakt, du och jag har ju en historia från mitt andra intressebolag Candidata där jag jobbar med EQI och emotional quota, alltså emotionell intelligens. Och jag har ju en formel för det. IQ gånger EQ gånger kilokalorier är lika med resultat. Just det. Och alltså IQ-delen i den formeln. Jag såg att du skrev någonting om AI i den kontexten här om dagen också. Ja, och det stämmer. För IQ-parten i den faller ju i värde. Först har vi kunskap är makt. Det är det inte längre. Kunskap är inte dugg makt längre. Utan idag finns all kunskap i telefonen hos var och en. Den finns liksom ett Gemini eller ChatGPT eller vad du vill, klick bort för alla. Men jag tänker, många får ju en intellektuell stimulans genom att lösa intellektuella svåra problem som vi var inne på lite tidigare också. Ja, vi spelar fortfarande schack och tycker det är kul. Ja, jo, det är sant. och vi kommer fortfarande att ha filosofiska frågor och vi kommer fortfarande att roa oss med olika typer av matematiska utmaningar. Men jag tror att väldigt mycket liksom av tristessen, alltså det kommer bara ändras, tror jag. Det kommer inte att bli så jätteannorlunda. Men vi kommer ju ha mer tid till det vi på sitt sätt gör nu då, filosofiska samtal. Vi behöver inte sitta med bokföring. Nej, jag är upptagen med bokföringen. Nej, jag ska göra ett rollspel med mina barn istället. Eller läsa böcker. Eller läsa böcker. Ja, vilket vi bör göra. Tillsammans med, eller låta barnen läsa för mig eller på annat sätt. Så jag tänker bara så, apropå som du nämnde nyss där, med att förr jobbar vi i fabriker, vi liksom nötter ner våra kroppar, vi använder våra muskler på det sättet. Nu får vi ju ta liksom, oss i kragen och gå till gymmet. Eller gå ut och träna musklerna avsiktligt. Liksom. Ja, och så kommer det också bli i framtiden. Eller vad jag tänkte, då blir mer av samtalshubbar, mer av filosofiska klubben. Och 1,2, alltså min förhoppning är ju, jag har ju uppmärksammat nu, gjort några filmer om det här, att alltså 1,2 miljoner svenskar äter psykofarmaka. Ja, det är ju helt stört. Ja.
problemet är ju inte att de gör det. Problemet är att de upplever sig behöva göra det. Väldigt många människor mår dåligt. Ungdomar mellan 16 och 29 mår sämst. Siffrorna ökar. Alltså skräckindex finns det på börsen. För mig är detta ett skräckindex på riktigt. Får jag bara... Det tror jag att AI kan... För det är ju hjärntrötthet. Ja, men får jag bara slänga in där? För jag känner att det finns en koppling lite till den inledande frågan gällande vart man är på väg och vill man dit lite grann. Alltså själva resan och riktningen och vilsenheten som många kan känna. Att det är liksom där vi kanske bör fokusera vårt gemensamma effort på något sätt. I alla fall i diskussionen här lite grann. För att det var väl... Alltså jag inleder ju nästan alla mina föreläsningar genom att säga att alldeles för många människor krånglar till alldeles för mycket, alldeles för ofta, alldeles i onödan. Och det är samma med det här med att söka meningen med livet. En amerikansk filosof, det finns faktiskt sådana. Det är inte släkt till Trump. Ja, bland andra. Just det. Men så, vad är meningen med en blomma? Alltså, det är en väldigt bra fråga. Någon sa, jag kommer inte ihåg, men det är någon vis kvinna eller man som sa någon att älska, något att göra och något att äta. Mer komplicerat är det inte. Liksom. Kan jag sen få lite är de musik? 3 första på Maslows trappa där? Ja, egentligen är det. Men det är väl liksom när vi blir så bortskämda som vi är i Sverige eller i västvärlden och det blir liksom det här med självförverkligandet där också. Och då börjar man ju ställa de där frågorna. Vad är meningen med allt? Och sen så kan du snöa in det i den bubblan liksom. Ja, och jag tror ju på det här någon att älska. Alltså någon att behovet att vara behövd. Alltså att få känna sig behövd av någon eller några. Och att ha något meningsfullt att göra. Sköta en trädgård, pyssla om sina blommor i lägenhet. Alltså något meningsfullt att göra. Eller ett intressant arbete. Allt ifrån pyssla om sina krukväxter till forska på Karolinska eller någon annanstans. Men att något meningsfullt att göra. Och sen liksom att sköta sin hälsa och äta sunt. Alltså jag tror att vi krånglar till det för mycket. Och det där jag också menar att för många lever i det förflutna och i framtiden. Det var ju det Torbjörn. Alltså det här, det här att jag blev viral på TikTok, det kommer ju från att jag säger inte ha en bra dag. Jag har ju alltid sagt gör dig en bra dag. Just det. Man har inte en bra dag, man gör en bra dag. Man har inte ett bra liv, man gör ett bra liv. Det är liksom, den är så central för mig och den kommer ju från det här idén om att vakna på morgonen. Nu ska jag göra mig efter mina förutsättningar. Vi har inte samma förutsättningar. Det är annan sån idioti som många tror att alla har samma förutsättningar liksom i vårt samhälle. Skitsnack, det är inte ens kvalificerat skitsnack. Alla har inte alls samma förutsättningar. Nej. Men alla har förutsättningen att göra det bästa av sin situation. Den kommer du aldrig runt. Nej, du har inte samma situation som andra. Du tror att de har det bra, men det är inte alls säkert att de har. Vi sitter just nu uppe på Östermalm. Jag coachade en tjej för inte jättelänge sedan. Vi skulle träffas, det var en av föräldrarna som bad mig träffa henne för de mådde inte bra. Och vi träffades nere på Hotell Diplomat och skulle dricka afternoon tea och liksom ta ett längre samtal. Och då bad jag henne förbereda sig. Liksom, jag skulle vilja, det är några frågor jag vill att du tar med dig liksom och tänker igenom innan vi träffas. Och då var det bland annat liksom hur du känner, hur du tänker och känner och så här. Så när vi träffades så sa jag, okej, har du funderat på det här? Liksom att lite grann att sätta ord på dina känslor kring ditt nuläge. Ja, så det var intressant, sa hon, när jag skulle göra det så som en uppgift. Men det var jättelätt. Okej. Ja, så jag känner mig som en liten perfekt accessoar i mina föräldrars perfekta liv. Djupt. Sug på den. Och som hon själv det är ett bagage man får ta med sig. Ja, och det tror jag alla de som inte har det. De drömmer ju om hennes liv och det säger hon också. Jag vet ju det. Jag har ett privilegierat liv. Och jag är väldigt privilegierad. Men jag är ju inte lycklig. Jag har ju allt det som väldigt många andra drömmer om.
Jag har hästen, jag har landet, jag har det här och jag ska inte dra för många detaljer för då blir det lätt att folk sitter och tror att det är den eller den. Men liksom check. Jag borde vara lycklig men jag är ju inte det. Vad är det för fel på mig blir det ju då. Medan väldigt många tyvärr fortfarande i vårt samhälle tror om jag bara hade det, då blir jag lycklig. Och det är ju den där ständiga jakten på lycka. Istället för att liksom fatta att, ja men vänta ett tag nu, du har inget att vara tacksam för. Nej, 90% av det du har att vara tacksam för det är att du vaknar i morse. Alltså du är frisk i den grad vi nu är det. Men är vi inte friska? Alltså, jag har en, ursäkta men nu får du acceptera att samhället bara går. Jag är en associativ hjärna. Jag har ju ingen manus, jag har ingen PowerPoint när jag föreläser heller. Men en av mina intressanta läxor i livet lärde jag av en man. Jag var uppe i Åre och skulle föreläsa för en bank. Och det var en eftermiddag, sen vinter eftermiddag. Och då så sitter vi, eller jag satt och förberedde mig på balkongen. Jag kom upp på förmiddagen, skulle ha dem liksom på eftermiddagen. Och jag satt ensam, det var ett strålande sol. Åresjön låg alldeles kritvit nere. Och så kommer en man utrullande på balkongen med en permobil. Han kunde knappt köra med en sån här liksom spak, utan ibland blåste och sög han i små cigarettmunstycken kommer jag ihåg liksom, för att han var i princip lam från axlarna och ner. Men så han kom utrullande och så frågade han liksom, ja hej, vackert väder och alltså normalt socialt samtal. Och så sa han, ja, varför åker du inte skidor? Nej, jag så sa det att jag är här, jag ska föreläsa för Handelsbanken var det. Ja, liksom vad föreläser de om ledarskap? Okej. Jag använde många sådana som dig när jag jobbade, sa han. Känner du den och känner du den? Ja, den men inte den. Och så sa jag okej. Så det blev liksom läge att fråga. Så jag sa ursäkta, jag förstår att det här är något som har hänt nyligen, att du är rörelsebegränsad. Ja, sen trafikolycka, sa han. Okej, så jag beklagar så hemskt mycket. Ja, det är ingen fara, sa han. Alltså bara så där, du vet, spontant. Han var stark. Nej, det är ingen fara, sa han. Nej, okej. Du är lam från axlarna och neråt, för det hade han liksom berättat. Du är lam från axlarna och neråt och du säger att det är ingen fara. Det är precis den inställningen jag försöker få fullt friska människor att ha. Liksom, hur tänker du då? Det här var bara intressant att få höra dig beskriva det. Alltså, det kunde varit värre, sa han. Okej. Du är lam från axlarna och neråt. Du sitter i en permobil och säger att det kunde varit värre. Ursäkta mig, jag måste faktiskt få fråga då. Du får leva med att jag jobbar med det jag gör. Hur då? Ja, jag kunde vara död till att börja med, sa han. Och det var ett sånt där wake-up call som var gigantiskt för mig. Så tittade han på mig och sa, vad sa du att du hette? Ja, Christer. Christer, sa han. Då ska jag lära dig något, så konsult du är. Jag glömmer aldrig det här samtalet. Alltså, livet sitter i huvudet. Och huvudet har jag kvar. Snyggt. Så känn på den. Livet sitter i huvudet och huvudet har jag kvar. Och så många människor jag träffar som säger att jag har inget att vara tacksam för. För man har fått en krämpa i kroppen, man har ont i ryggen eller i höften. Jag fattar det, det är jobbigt. Vi önskar alla att vi inte hade några krämpor. Men jag glömmer aldrig honom. Han var lam från axlarna och ner. Och han var tacksam för att han levde. Och säger att livet sitter i huvudet och huvudet har jag kvar. Han lever med mig så ofta. Och jag har försökt få med honom på föreläsningar. Men han vill inte bli liksom, han vill inte gå viral. Nej. Men jag har sagt, det du kan betyda för så många människor på så kort tid kan jag aldrig under min livstid göra. Men tack. Jag får i alla fall berätta historien, men jag är inte vem han är då. Men jag tycker det är så otroligt liksom referensstarkt att tänka så. Och när jag har mina liksom små problem så tänker jag så. Sen är jag ju också drabbad. Min fru dog i en olycka för 3 år sedan. Så att, men det är ju samma där. Då finns han ju också med mig liksom att nu är det så. Hur gör jag det bästa av det? Folk kan tycka att det låter känslokallt och så vidare. Men det är det inte. Det är liksom ett pragmatiskt sätt att se på livets realiteter. Som vi alla har att fejsa på olika sätt och nivåer.
Så den tror jag är viktig att tänka på. Jag brukar när det blir som värst, då brukar jag försöka zooma ut någonstans i kosmos och så tittar jag på jorden som en liten ett litet blått sandkorn där. Ja. Vad betyder det? Någonting egentligen. Ja. Så får man leva med det. Ja. Och vem Inte så är vi positivt, i det kanske. hela? Men, och där, när jag gör den utzoomningen då konstaterar jag ju liksom, du behöver inte zooma långt ut förrän du liksom inser att du bor kanske på den mest privilegierade platsen på den unika planeten som vi är. Sen finns det många vackra platser på vår planet, men alltså att få leva här och få ha alla de möjligheterna och all den tryggheten och stabiliteten och förutsägbarheten som gör att man behöver inte bekymra sig så mycket om morgondagen. Men apropå just oro, jag menar, det är oroliga tider och det är invasionskrig och det är inflation och ditten och datten. Alltså, har du några nycklar, verktyg, tankar om man går och oroar sig lite för mycket, om man känner med sig det? Ja, mitt viktigaste verktyg, det är väldigt, väldigt enkelt. Det är faktiskt att skriva ner sin oro. För hjärnan går ungefär 7 gånger så fort som du skriver. Och hjärnan älskar att extrapolera. Jag brukar prata om det att brist på information leder till spekulation. Spekulation leder till, eller har en 10-potens på information. När jag inte vet så tror jag, hjärnan hatar tomrum. Och det är ju därför vi håller på att fantisera om framtiden. För vi vill veta, den vill räkna ut, för den vill hålla oss vid liv. Just det. Så att den försöker räkna ut vad är det som... Ja, och vi matas ju med nyheter om den ena katastrofen och den andra skjutningen efter varandra också. Ja. Det är ju så medielandskapet ser ut. Och då kan jag sätta mig faktiskt ibland med människor och säga okej, jag följer dig nu då. Nu skriver vi ner. Vad är det du oroar dig för? Jag har Putin. Okej. Då skriver vi ner liksom, var kommer Putin ifrån? Vad är det? Hur ser det ut? Och vad har han gjort? Och hur gick det i Ukraina i realiteten? Invaderade han Ukraina på 3 dygn som var planen? Nej, vad är då? Nej, hur långt kommer han? Och bara Ukraina med stöd om omgivning. Alltså, och låt oss ta lite kalkylmässig riskbedömning på det här. Och vad finns de historiska skälen till att han gjorde det han gjorde? Finns det en historisk berättelse kring det? Fanns det en logik i hans hjärna? Hade han pratat om detta länge? Har du satt dig in i liksom det du oroar dig för? Har du läst någonting om liksom Putins logik i att ta Ukraina av historiska skäl och Kiev och Ryssland? Har du liksom, och så tittar man, så finns det ju historiska kopplingar till liksom Sverige och krigen. Men har du tittat på det här? Och när man då börjar resonera om det, så det är fascinerande att när man då börjar titta på det här, jag lägger absolut inget rätt och fel och tyckande i det, utan jag vill bara hjälpa till att stolpa upp det. Att inte bara fantisera iväg. Om man är över Ukraina kan han precis lika bra ta Estland, Lettland och Finland och sen kommer han att ta Sverige. Alltså gör en rimlighetskalkyl om du nu liksom oroar dig för detta på riktigt. Gör en rimlighetskalkyl. Jag tror i många fall så är det ju bara den här gnagande liksom känslan ju. Och, men bara liksom som, alltså du går ju på djupet där och vet att det är Putin och definierar liksom den planen. Ja. Men det kan ju vara så att du bara har en känsla av att vara orolig. Ja, och det är ju det. Det finns inget objekt. Nej, exakt. Nej, och då vill jag veta. Låt oss sätta oss ner då. Jag är okunnig, jag kan inte tillräckligt mycket. Men om vi sätter oss in i det som är möjligt att sätta oss in i. Vad är då liksom rimligt? Vad är sannolikt? Och nu är vi dessutom i NATO. Ja, vad kan då? Ja, men det kan ju faktiskt bli kärnvapenkrig. Ja, skulle det bli det, då är det inget du behöver oroa dig för. Då är men, det liksom men jag tänker, du som är ledarskapscoachernas ledarskapscoach på något sätt. Liksom. Du träffar och pratar med massa vd-ledare. Vad är det de oroar sig för primärt just nu? De försöker ju ofta mera, alltså i de samtalen bygger ju ofta på att hålla sig just sakligt uppdaterade. Att inte, om det är något jag blir tränad på i de miljöerna, så är det ju liksom att analysera, liksom inte tycka så mycket om Trump vinner, utan okej, vad blir konsekvenserna om Trump vinner? Att vara mer, alltså då rationaliserad istället för jag är så orolig för Trump vinner och vad ska han ställa till med? Ja, okej, han har varit president i 4 år. Jag har suttit med en vd där. Vi har gjort en analys.
Liksom, han satt i 4 år, vad hände förra gången? Ja, men den här gången och då kommer ju de, nu blir det okej, då extrapolerar vi det. Jag är väldigt bra, jag har en bra fantasi, så jag är ganska bra på att göra scenarior. Okej, om vi utgår ifrån liksom, de här fakta, och så gör vi någon form av rimlighetsbedömning, och så tänker vi, nu kör vi det spåret. Vad händer då? Men jag tänker, den oron måste ju vara förankrad på något sätt i verksamheten då. Ja, det är kopplat till deras bolag. Där att det blir dyrare, svårare. Ja, om det nu blir 10% tullar. Ja. Vad får det för konkreta effekter? Vilka potentiella beslut behöver jag då ta? Och det är ju liksom resonemang. Och då kanske man bollar det med någon sån som är där man kan fantisera lite friare. Man kan göra med sin ledningsgrupp och sin styrelseordförande. Där man testar idéer och prövar, liksom resonerar, dialogar, liksom fantiserar lite fritt. Och tycker och tänker kan man göra tillsammans med mig på ett annat sätt än vad man kan göra i en ledningsgrupp där man inte har den typ, alltså kanske inte bör göra det heller. För att det skulle skapa oro och liksom att våga köra den typen av scenarion. Det är det ena perspektivet som... sen jobbar jag ju väldigt mycket med, du nämnde min första boktitel. Vart är du på väg och vill du dit? Ja, felciterat men... Ja, men ändå. Alltså vart är du på väg och vill du dit? Och den bygger ju på balansen i livet. De 3 ringarna. Ditt sociala liv och ditt familjeliv. Ditt professionella liv, ditt yrkesliv. Och du och din fysiska och psykiska hälsa. Och hela den idén bygger på att får du problem i en av de 3 dimensionerna får du per automatik problem i alla 3. Och väldigt ofta, jag blir nästan alltid anlitad i mittenringen. Det professionella livet, yrkeslivet, ledarskapssituationen, dilemman med individer i ledningsgruppen. Det är bra att vi har liksom olikheter, men det här, jag har ett problem, hur ska jag hantera det här? Och jag tror att det är så här och jag är inte säker på lojaliteten, eller liksom jag vet inte om jag ska byta ut, eller alltså den typen av frågor. Lite strategiska puckar. Ja, strategiska och ledarskapsmässiga dilemmor. De är vi ju på. Men sen är det är väldigt sällan vi inte också är uppe och pratar om social och familj, barn, relationer, det som är viktigt i livet. Health, wealth, relationships. Exakt så. Och sen då, jag och min fysiska och psykiska hälsa. Och där är det ju många som skojar med att jag har blivit känd för att jag coachar ingen som inte tränar. Är det ett kriterie? Ja. Okej. Tränar du inte så... Vad är miniminivån av träningen? Promenad 2-3 mil i veckan. Så du behöver inte gå på gym eller något, men du behöver liksom ta hand om din fysiska liksom varelse. Och du ska veta att från början var inte det någon Anders Hansen hjärnstark idé. Jag älskar Anders Hansen och hans bok och allt nytta han har gjort med både boken och sina tv-program och så. Men det här låg långt inne. Det var väldigt pragmatiskt. För jag märkte nämligen när jag coachade chefer och vd:ar att de som inte tränade, de gjorde inget annat jag föreslog heller. Medan de som tränade, de hade karaktär och disciplin att också göra något annat. Just det. Ja, för jag ställer ju alltid frågan. Jag säger att the only proof of concept is result. Och jag frågar liksom, folk säger, ja det här är intressant, det här ska jag tänka på. Och då säger jag, nej, det ska du inte. Ditt problem är redan att du tänker för mycket och gör för lite. Jag vill veta vad du tänker göra annorlunda idag än igår. Det är det som är utveckling. Och annorlunda kan vara mindre eller mer. Och ofta är ju personlig utveckling just fine-tuning. Det är väldigt sällan personlig utveckling är börja eller sluta med saker. De flesta gör, det är ju det som också är chimären. Nej, men det där, jag har lyssnat på sådana som han. Nej, de säger samma sak allihop. Nej, ja, men det där är jag redan på. Den bollen är jag redan på. Fine. Utveckling är inte liksom att du kommer på att man ska sova, socialisera, äta sunt och motionera. Alltså alla basic fakta. Det är inga hemligheter. Nej, och det är inget nytt och det alla gör det. Men det kokar men vad ska ju vi göra, mer eller mindre? Ja, men det handlar ju om habitsen eller liksom schemaläggning eller liksom karaktär och disciplin. Ja, exakt. Och ibland om du kan ha disciplin en viss period till den grad att du kan komma igång och schemalägga och ha någon konsekvens eller vad säger man att en effekt. Ja, exakt. Det är ju där som men det är ju ett på eller av i princip. Ja. Och det var ju det jag insåg. Men det är lite som min podd här. Ja. Liksom innan så hade jag inte en podd. Nu har jag en podd. Ja.
nu träffar jag en ny människa varje vecka och har ett intressant förhoppningsvis samtal. Ja. Och det kommer fortgå, men jag kommer lära mig med varje avsnitt att göra det lite bättre. Ja. Baserat på data och feedback och hur jag själv känner inför samtalet. Så att det är ju inte så att säga, när man väl är igång, det svåra beslutet är ju på något sätt att starta. Ja. Och så är det ju med träning, så är det ju med egentligen allting här i livet. Liksom. Och det var det jag såg när jag började jobba som coach. Att de som har karaktär och disciplin nog att träna, de hade också karaktär och disciplin och börja med andra vanor jag föreslog. Mm. Och därför insåg jag liksom, varför ska jag ägna tid och energi och sitta och prata med folk som inte gör något? Just det. Och sen säger de till mig, det ger inget. Nej, varför det? Jo, för du gör inget. Jag kan aldrig liksom bli framgångsrik. Jag är helt beroende av andra människor. Mm. Som rådgivare och coach så är jag beroende av att den jag jobbar med gör någonting efter. Det är samma på föreläsningarna. Det ger inget att gå på sådana där föreläsningar. Liksom, nähä. Och vem är det som kan få det att ge något? Ja, det är ju du själv. Mm. Sen är det klart att det är upp till mig att leverera relevanta tankar och idéer som går att göra något med. Men jag kan ju aldrig vara framgångsrik. Jag kan bara så att säga, bli framgångsrik som konsekvensen av att min publik går hem och testar någon av de idéerna jag föreslår. Och då är det de som gör mig framgångsrik. Och det är därför jag säger att även föreläsningarna är ju ett väldigt konkret tillsammansprojekt. Jag står ju där ensam på scen och är helt beroende av de som sitter där ute för att lyckas. Mm. För jag menar, underhållning, det är något helt annat. Då räcker det liksom att det är en underhållning i stunden. Och att man liksom blir lycklig, mår bra på musiken, skrattar mycket liksom och så vidare. Men jag är beroende faktiskt, för att jag ska inom situationstecken vara bra, jag är beroende att människor går hem och gör någonting. Mm. Ja, annars kommer alla säga, fan jag lyssnar på den där Christer. Ja. Det har inte förändrat mitt liv ett skvatt. Nej. Och den är ju så underbar. Det är ungefär som att gå till gymmet och lyssna på en personlig tränare och tro att man ska bli stark. Mm. Jag menar, den är så korkad så den duger inte ens som skämt. Nej, jag brukar tänka liksom, alltså det spelar ingen roll, alltså man har bra dagar, man har dåliga dagar. För du liksom, vad säger man på engelska? Move the needle. Man sparkar bollen lite framåt. Så om det är 1% per dag, det blir jävla mycket ränta på ränta till slut, eller hur? Men står du still så händer ju ingenting. Ja, jag tar så, och det var därför jag och det pratar jag också väldigt mycket om det här. Jag tar så små steg att jag tror att jag kommer att gå väldigt långt. Ja. Väldigt många människor vill för mycket för fort. Sköldpaddan istället för kaninen. Ja. Och jag gjorde en film om det på LinkedIn för ett tag sedan som blev väldigt... Viral nu igen? Ja. Du är sociala mediegeni. Nej, det jag inte är. Då hade jag, men jag däremot när jag känner någonting så gör jag ofta en liten enkel sekvens på det. Och det är liten enkel, den här visar sig så, för jag spelade in den, för jag blev så berörd, jag tittade på Vetenskapens Värld och då fick jag siffrorna på att hälften av alla sjukskrivningar är av liksom psykiatriska skäl. Det är inte ont i kroppen och men det kommer väl ner till det här med mening och syfte och hela den där. Och exakt. Apropå mening med livet som vi var inne på. Ja, det finns kanske inget liksom... Nej, och att man förväntar sig för mycket. Och då sa jag det, för då spelade jag in en film som blev 4 minuter. Och det får man ju inte på sociala medier. Och då sa ju de som hjälper mig att lägga ut filmer och sådär, nej Christer, liksom, den är alldeles för lång. Jag skiter i det, kör ut den i alla fall. Och så skrev jag en text, den här filmen är lite med flera för lång, men ni känner ju mig. Och så körde jag ut en film på 4 minuter som bara small och jag fick mängder av respons. Jag tror jag såg den här också, det var några månader sedan. Ja. Mm. Och då pratade jag just om det här att alldeles för många krånglar till alldeles för mycket, alldeles för ofta, alldeles för onödan. Och att många mår dåligt för att man har högre upplevda krav än verkliga. Då är vi där igen, papper och penna. Vet du att de förväntar sig det här av dig eller tror du? Jag tror. Ja. Brist på information, det är spekulation. Spekulation har 10 potens på information. Så att liksom de har högre upplevda krav än verkliga. Och de har lägre upplevd förmåga än verklig. Och det är en förödande kombination. Det är ju det som vi brukar sammanfatta som imposter syndrom. Jag är inte så duktig som de tror och de förväntar sig jättemycket av mig. Och jag är inte så duktig som de tror. Och så får jag ont i magen. Helt i onödan. Och det är ju det jag bevisar för folk. Att det här är felaktigt. Det är bara en mindfuck. Och den andra faktorn som jag pratade om i den filmen, det var liksom det här att
Att alldeles för många vill alldeles för mycket, alldeles för fort. Man ska börja, och det vet jag, man ska börja sova bra fort. Man ska få frid i magen ju mer fort. du vill börja sova fort, desto desto längre sämre du är sover vaken. du. Liksom. Acceptera, bara lugna ner dig. Acceptans, liksom. Men det känns som du kommunicerar mycket då kanske med dem längst ut på den skalan som har den här prestationskravet, antingen självbetingat från sig själv eller från sin uppväxt eller från en upplevd omgivning. Men sen tänker jag mig att på andra sidan av spektrat finns det de som är glada och nöjda och underbart. Inte har så mycket ambitioner. Jajamensan. Och det är underbart. Och det har jag funderat mycket på i livet och för mig själv. Med mina vänner hemma ifrån Öckerö och liksom, vem är det egentligen som har lyckats glad och nöjd i med livet? livet. Ignorance is bliss på något sätt. Ja, och de är många gånger lyckligt omedvetna om vad livet kunde innebära. Okej, de reser inte. Jag har varit i Madrid i helgen med mina 3 söner. Torsdag till måndag och haft en fantastisk helg. De har inte den möjligheten, många av mina gamla vänner. Men är jag lyckligare? Ja, det vet jag inte. Men jag tänker mig att en sån person som är väldigt glad och lycklig och nöjd med liksom det lilla så att säga. Helt plötsligt stöter på en situation där men jag har inte möjligheten att göra de här grejerna. Då blir det ju kanske lite livskris. Ja, eller också, nej, det intressanta är med dem som verkligen är liksom förnöjsamma, som det heter hemma på Öckerö. De har ofta accepterat sin liksom position och plats i livet. Liksom, nej, men jag har ingen utbildning och så vidare, men jag har det gött. Jag är snickare eller elektriker eller jag jobbar på kommunen och de har ett bra liv. Bekymmerslöst liv tycker de. Liksom, de har, så de klarar sig, de bor bra, de badar och de har det gött. Och det, alltså, sen känner ju inte jag deras inre liv på det sättet. Men ja, det är ju, jag är ju mycket i andra ändan. Och jag är ju en typ av personlighet själv. Som ofta liksom, jag vill leverera, jag vill prestera. Och liksom, är det krav, för dina föräldrar gick ju bort när du var ganska ung då. Är det krav som du har ställt på dig själv under åren? Eller vad kommer de... Är det bara genetik? Nej, ja, det är nog ganska mycket läggning, typ av personlighet. Men alltså först var det pengar. Just av det skälet du beskriver. Mamma dog, pappa dog. Liksom, jag visste att jag har ingen trygghet. Jag kommer aldrig att få något gratis. Utan vill du ha något får du skaffa det själv. Vet du att det är så stört? För jag har ju samma känsla. Men jag är ju uppvuxen på Lidingö här ute. Nu är inte det samma, liksom, det fanns inte samma miljardärer när jag växte upp på 80-talet som det finns nu. Men jag har ju hela tiden haft den här känslan, shit, jag måste på något sätt bli rik eller tjäna pengar. Och det är väl först nu man börjar komma liksom, tillfreds med att det kanske liksom inte är så jävla viktigt. Men det är lätt att säga också. Ja, det är lätt att säga när man har kommit en bit som du har och som jag har. För jag skojar ju ofta om det. Folk säger att liksom, pengar är inte viktigt. Nej, men ge mig dina då. Nej, det vill du inte gärna. De är inte viktiga när du har dem. Men innan du har dem. Och det finns ju gammal forskning som men säger... det är väl någon typ av liksom, alltså, trygghet, ekonomisk trygghet på ett sätt. Det är ju det som är det framförallt. Det är tryggheten du är ute efter. Ja, precis. För det är inte så här, jag har inga spenderbyxor. Jag vill inte köpa dyra grejer eller liksom skylta med coola bilar. Jag har en 10 år gammal skitbil liksom. Och det är fine med mig. Jag vill inte ha något som går ner i värde direkt. Utan det är ju mer så att säga, man bygger sin så var det för mig. Mamma dog, pappa dog. Och det var tryggheten jag var ute efter. Nu klarar jag mig 1 år, nu klarar jag mig 2 år, nu klarar jag mig 3. Jag har hela tiden räknat, hur länge klarar jag mig om det skiter sig? Om du sitter där med det där pipan i munnen. Den har nog aldrig liksom ens funnits i min fantasi, men däremot liksom just att om jag får sparken eller om jag inte klarar mig. Och sen när jag startade eget så har jag haft det här. Jim Collins är en ganska känd managementkonsult som skrev From Good to Great. Han skrev sen en bok där han pratar om något som heter produktiv paranoia. Och det har jag. Och det har många. När du frågar de cheferna jag jobbar med. Liksom, definiera det då. Produktiv paranoia. Alltså paranoia, alltså det är ju lite grann det jag också försöker undvika genom att leva i dagtittarrum. Att inte oroa mig för framtiden. För det gör jag. Hade jag inte gjort det hade jag inte behövt träna mig på att leva i dagtittarrum.
Utan det har ju varit naturligt. Men är det den där liksom att liksom, som man kan få ibland, gör jag tillräckligt mycket? Ja, eller framförallt, det har gått hittills. Alltså, Ja. jag har ju lidit väldigt mycket av det här imposter syndrom själv. Ja. Jag är inte så duktig som de tror, när kommer de på mig? Mm. Och jag kallar ju mig fiskarpojk och resande i sunt bondförnuft. Mm. Och är ju fortsatt fascinerad över hur jag kan fylla Oscarsteatern. Jag fyllde Park Avenue i Göteborg i förra veckan. Men alltså, jag är ju en imposter på riktigt. Jag sitter ju bara här i min podd och hoppas att någon ska lyssna. Ja. Men det är ju bara att kämpa vidare. Ja. Och i någon form så är det ju både ja och nej. För jag menar, så länge att du är en människa så är vi ju liksom ingen bluff. Då är vi ju en människa. Det är väl... Nej, men jag menar, det kommer ju någonstans ifrån också. Ja, men egentligen så handlar det ju om just att många gånger bygger det på det jag var inne på förut, att man upplever att människor har högre förväntningar på en än vad de har. Ja. Och då får man ju fundera på, har jag hybris? Varför tror jag att de har så höga förväntningar på mig? Det har de väl inte. De vet ju vilken enkel människa jag är. Så kan jag prata med mig själv. De kommer ju ändå. Ja. Men jag menar, när det kommer 500 människor eller över 1000 människor liksom, och har betalat liksom, pengar för att lyssna på en, det är en enorm ansvar. Verkligen. För några betyder inte de här liksom, pengarna så mycket, men för andra är det jättemycket. Och för mig blir det en enorm leverans och prestations... Ja, men får du lite prestationsångest då? Ja, inte ångest, men Ja, men det känns som du var inne på ett ansvar. Ett ansvar, du måste ju ge tillbaka ett det vill jag där. verkligen. Jag blir väldigt, väldigt, väldigt taggad liksom, på att försöka leverera värde liksom, till dem. Men framför allt så brukar jag säga att pengar kan du förlora och tjäna nya. Men du kan aldrig investera tid och få ny tid. Mm. Så min viktigaste respekt mot alla människor, det är att aldrig konsumera en annan människas tid. Mm. Därför kan jag också vara ganska tuff när jag jobbar i företagsledarsammanhang och annat. Liksom, om det är en människa som du inte tror ska vara kvar här över tid, då ska du skilja vederbörande från sin tjänst snarast lämpligt. Just det. För du kan inte, annars är det oerhörd brist på respekt för den andra människans tid. Ge hen möjligheten att få resten av sitt liv någon annanstans om du vet att det här kommer inte att funka. 100%. Och det är samma i relationer. Att inte leva kvar i en relation med planen. Är lite... Ja, med planen att det här, jag tänker vara ihop med hen tills barnen är tillräckligt stora. Det är extremt respektlöst för mig. Det är att konsumera en annan, ja men vi är ju ändå två om det här och så vidare. Ja, det går att föra resonemang om det här, såklart. Men jag menar att det är väldigt egoistiskt och konsumistiskt av en ändlig resurs som vi dessutom inte vet hur lång den är. Nej. Och jag säger inte att mitt sätt är rätt sätt, men det är definitivt mitt sätt att förhålla mig till liksom tid. Ja, men det är ju rätt sätt för dig. Ja. Och det är det enda man kan... Ja, det är det jag utgår ifrån. Ja. Jag tänkte, får jag fråga hur du mådde där när din fru gick bort för 3 år sedan? Ja, det får du gärna göra. För det är ju ett litet mardrömsscenario. Ja. Jag har ju jobbat i flera stora koncerner och har jobbat med krishantering. Jag har en unik förmåga att vara iskall under hög stress. Så det var det första som hände mig när jag var i Oslo. På Oslo central. Jag hade haft en stor föreläsning för Norges Bank. Och var på Oslo centralstation. Skulle åka hit. Vi sitter inne i centrala Stockholm. Min son bor 100 meter härifrån. På Vitsåsgatan. Jag skulle åka hit och träffa mitt 3:e barnbarn från Oslo. Carina skulle komma från Göteborg. Vi skulle träffa Paula som nu då är drygt 3. Och jag var i Oslo. Och jag drar inte hela historien. Men jag går på Oslo centralstation. När jag klockan 12:17 den 7 september 21 får samtalet från min äldsta son som bor hemma på Öckerö då. För jag hade sökt Carina på morgonen och hon svarade inte. Och så ringde jag Gustav som jobbar hemifrån och bad honom åka ner till Udden som huset heter och kolla. Och så klockan 12:17 så ringer Gustav och säger mamma är död. Och det kom som fullkomligt blixten från en klar himmel. Hon hade varit och gjort hälsoundersökningen. Hon var kärnfrisk. Alltså varit kärnfrisk. Men fick en liten stroke. När hon står upp på morgonen får hon en blodtrycksförändring. Hon går ner för trappan. Får en liten stroke. Faller så olyckligt att hon slår pannan i hallgolvet. Och spräcker skallen och dör omedelbart. Men när jag får det beskedet så blir jag först iskall.
just det här rationella fasen. Jag går nästan ner i en form av slow motion. Blir oerhört rationell. Börjar liksom styra och ställa, diktera. Sätter mig och gör lister. Vem måste ringas? Polisen och ambulansen hemma på udden. Vem behöver ringas? Liksom, de behöver ringas först. Lista 2 och lista 3. Det var fascinerande. Men sen satte jag mig på planet till Stockholm. För först var min idé att åka hem. Men så kom vi överens om att det är bättre att Gustav tar hand om det som är där hemma. Och så åker jag hit och träffar. Jag har 2 söner här, och Ludvig och Viktor. Åkte till Stockholm och så träffar jag dem här. Och när jag sitter på planet på väg till Stockholm, då tappar jag det liksom totalt. Ramlade bara rakt ner i ett svart hål. Då fattar jag ju liksom, då kunde jag inte vara rationell längre. Då kunde jag inte sitta och ringa och managera folk själv och driva, liksom bli rationell. Utan då kom verkligheten. Ja, då fattade jag ju vad det var som verkligen hade hänt. Och på vilket otroligt radikalt sätt det skulle förändra hela mitt liv. Just det. För all den framtid liksom, som jag trodde att jag hade, den var liksom bara borta. Så att då var jag liksom väldigt nedbruten. Men ganska fort började jag liksom jobba med mina egna verktyg faktiskt. Och jag associerade lite grann det till, liksom, om du ramlar av en häst så ska du upp, rid så fort som möjligt. Är du med om en dramatisk flyghändelse, flyg så fort som möjligt. Så inte hjärnan liksom får bygga upp för mycket spöken. Och jag visste ju, jag har scenångest en gång i tiden. Jag visste liksom att det här kommer att bli fruktansvärt jobbigt för mig. Jag ligger väldigt nära mina känslor också på scen. Så det här hände en tisdag. Så den veckan gick naturligtvis. Men redan torsdag veckan efter skulle jag ha ledningen för SOS Alarm. Och då insåg jag liksom att det är en perfekt grupp att börja på. De är vana vid att hantera tuffa och svåra situationer. Så jag ringde vdn där och sa att så här och så här är det. Det här och det här har hänt. Jag kommer att gråta på scen. Jag kommer inte att kunna hålla ihop det. Men jag skulle uppskatta jättemycket om du ger mig chansen. Blir det fel behöver du inte betala. Blir det bra så vill jag att vi håller våran överenskommelse. Men du får bestämma det själv. Feel free. Absolut, vi vill att du kör. På fredagen hade jag en advokatbyrå, så samma sak till dem och tänkte att de är också stabila. Och det blev jättebra båda två då. Jag grät på scen. Jag grät på scen. Ja, då kände jag ändå, du vet, då började jag kan ju det här med KBT liksom att möta din rädsla och så då började jag liksom ta mig tillbaka och började också jobba med de här verktygen. Det viktiga, en av mina viktigaste verktyg i livet faktiskt, som är väldigt bra att vi associerar in på, det är det här att lycka är inte en tillfällighet, lycka är en färdighet som liksom alla andra färdigheter kan tränas. Just det. Och lycka är en färdighet som utgår ifrån din och min förmåga att se det vi har och inte det vi inte har. Så jag började ganska snabbt. Okej, Carina finns inte. Jag var både ledsen, förtvivlad, förbannad. Liksom var då mamma dött, pappa dött. Min morbror dog i suiciditet. Liksom han var som min pappa när pappa hade dött. Och så nu Carina, vänta, var inte jag färdig? Men det finns ingen sån logik i livet. Liksom att man får en viss beskärd del eller det finns ingen fördelad rättvisa. Det funkar inte så, det vet jag ju. Så då började jag liksom jobba med det här, att se det jag har. Jag har 3 underbara söner, som jag nämnde, att jag har varit borta med nu i helgen. Jag har 5 barnbarn, jag har en bra hälsa, jag har ett bra liv. Och folk sa det synd om mig. Jag insåg ganska fort, nej det är inte alls synd om mig, det är synd om Carina som inte finns. Så ganska snabbt började jag liksom träna mig på att se det jag har och inte det jag inte har. Okej, jag har inte Carina, men jag har allt det här. Och så började jag liksom resan tillbaka genom att, för mig var jobbet en viktig faktor faktiskt. Jag tror, det är ganska vanligt att folk också kanske gräver ner sig i jobb i en sån situation. Ja, och det var det många som pratade med mig om och som varnade mig för. Det kan ju också vara den bilden som målas upp, även om man kanske själv inte känner så i den situationen. Nej. Och det var det många som varnade mig för, men jag är ju väldigt mycket motståndare till rätt sätt. Och jag är väldigt ödmjuk inför att jag aldrig vet vad som är rätt sätt för någon annan.
Det är ju därför jag pratar mycket om att vara prövande, lärande och levande. Jag vet inte, men testa det här så pratar vi om hur du upplever det. Så pratar jag ju med mina liksom, adepter. Testa det här. Liksom. Folk som kommer med massa sanningar är jag genuint skeptisk till. Det finns många gurus där ute. Ja, på, många som LinkedIn, vet väldigt mycket. Mm. Människan är så komplex, vi vet inte så mycket och vi vet inte så mycket om varandra, tyvärr. Och jag pratar ju om det här, finns inget rätt sätt. Så jag uppskattar jättemycket din omtanke, men jag mår väldigt bra när jag jobbar. Så att när kunderna låter mig få göra det så väljer jag att göra det. Och det var väldigt terapeutiskt för mig. För jag pratade ju om den här händelsen och Carina, så det blev ju väldigt mycket KBT för mig. Att hjärnan lärde sig, liksom, jag kunde beskriva hela processen som en del av föreläsningen och blev stabilare och stabilare i att berätta det. Så för mig var definitivt jobbet, jag var ju hemma i min ensamhet, jag sov ensam, liksom saknade den. För dina söner hade flyttat hemifrån. Så, jag menar, då är folk bekymrade över att jag jobbar. Vad ska jag göra? Ska jag sitta hemma och titta rakt in i väggen? Ska jag ut och springa varje dag? Alltså, jag gick ganska fort in i ett mod där jag liksom verkligen jobbade med de här 3 ringarna i livet. Jag umgicks mycket med mina barn och barnbarn. Jag jobbade, men var nog ganska bra på att inte låta jobbet sluka mig, för då kunde jag inte vara uppe med mina barn. Och jag tränade. 0 alkohol. Jag dricker inte mycket i förväg, men det var 0 alkohol. Jag tränade mer än vanligt. Ja. Drag och inte falla ner där. Nej. För jag fattade faran i att det kan kännas skönt och en god flykt. Utan där blev jag binär. 0 var det. Och så tränade jag istället ganska mycket. Sov, tränade, jobbade och träffade liksom familj. Ta hand om dig själv. Ja, väldigt mycket så. För att liksom, min metafor var ju liksom att klättra ur det här svarta hålet som jag naturligt ramlade ner i och komma upp så att jag kan se världen igen. Och det gjorde jag. Men det är ju många som kanske inte haft just den där upplevelsen, men som upplever sig vara i ett litet mörker. Ja, man behöver, och det lärde jag mig. Min senaste bok heter ju Bron mellan 2 liv. Och när jag skrev den så lärde jag mig jättemycket. Och gör fortfarande om liksom det här att vad dåliga vi är på att prata om och med människor i kris. Och att prata om det här med skillnaden mellan sorg och saknad och att prata om, alltså människor drabbas av så otroligt mycket olika saker. Men folk delar ju kanske inte ofta med sig heller. Nej. Och då är det svårt att hjälpa till, känner jag. Liksom, det är det. Vad finns det för, alltså du som har sett det här från olika håll, liksom, vad finns det för verktyg eller metodik, eller, liksom, hur kan man hjälpa varandra? Bry sig bara. Ja. Krångla inte till det. Krångla inte till det. Alltså din omtanke, det är inte tanken som räknas. Det där är inte ens kvalificerat skitsnack, det är okvalificerat skitsnack. Det är inte tanken som räknas, det är handlingen som räknas. Människor kom hem med fisksoppa, de kom hem med inlagd sill, de kom hem med liksom pajer, de vet att jag gillar äpplepaj, så jag hade 5 äpplepajer eller något sånt. Så det åt jag ofta till lunch, för det tycker jag är gott. En god kaffe och äpplepaj. Till lunch vet jag inte om jag skulle stå med så bra. Nej, men det gör jag. Ja. Jag älskar det. Jag har lärt mig i Norge att det är inte mycket äta protein i äpplepaj. Nej, det är det inte. Men det äter jag på morgonen och på kvällen. Ja. Men just den kärleken jag fick liksom fysiskt. Folk kom hem och liksom klippte min gräsmatta och sånt. Alltså, eller bara jag kom hem och så var det gjort. Just det. Och den där liksom fysiska omsorgen. Ja, att ring. Och folk bara ringde. Och sa, jag har inget att säga. Jag vill bara ringa och säga att jag tänker på dig. Tack. Det betyder att vi underskattar i vårt samhälle. Men jag vet inte vad jag ska säga. Nej, men säg det då. Det är ju samma som man säger till chefer. Har du inget att säga, men säg det då. För brist på information, lite spekulationen 10% på information. Och jag fick ju vara med om det, att människor som jag hade förväntat mig kanske skulle stå mig mycket närmare i den situationen var bara borta. Okay. Medan människor jag inte alls hade förväntat mig skulle vara så nära mig slöt upp jättestarkt. Och det är en erfarenhet jag har förstått att många gör.
Har det förändrat Ja, liksom, det är de liksom den relationerna bibliska då lite metaforen då. Jag är ju uppfödd i söndagsskolan. Den första ska bli den sista och den sista ska bli den första. Mm. Alltså, vi vet inte riktigt vad vi har runt oss förrän vi prövas. I nöden prövas vännen, heter det. Mm. Och så var det verkligen för mig. Så att liksom familjen blev starkare, vänskapsrelationerna blev starkare, nya vänskapsrelationer etablerades och liksom andra, liksom, jag avvecklar dem inte. Jag har respekt för att många inte hör av sig för att de just tycker det är så jobbigt att de inte kan hantera det riktigt. Så det är liksom, jag klandrar dem inte för det, men jag lärde ju mig ändå liksom okej, vem var där och vem var inte där. Så att jag tror att sen tror jag liksom att just det här att fatta att nu är det här döden och då blev det väldigt stort. Men jag menar, jag har ju också lärt mig när jag har pratat med människor hur svår en förlust av ett husdjur, en hund eller katt kan vara. Sorgen över liksom barnet som inte blev vad man hade tänkt eller inte blev alls. Sorgen över skilsmässan. Jag hade flera sådana liksom starka upplevelser ganska tidigt. Jag träffade människor som sa saker som fick mig att tänka till. Wow! Ja, men känslan är ju samma på ett sätt. Ja, men vi är så dåliga på att prata om det. Ja. Jag vet, ett av de starkaste samtalen jag hade ganska tidigt, det var redan under hösten. Det var här i Stockholm på mitt hotell, så var det en kvinna som sa att Christer, självklart, jag beklagar och så vidare. Men alltså, jag önskar självklart inte livet ur mina barns pappa. Men jag skulle faktiskt hellre sett att X dog än att han lämnade mig för en annan kvinna. Mm. Jag har ett helvete att se honom leva med en annan kvinna. Men hon satte också liksom det, när jag hörde det, jag tänkte wow. Det sätter perspektiv på saker och ting. Jag hade många sådana olika samtal med människor som var väldigt lärorika. Och det är ju de som sen gav mig underlaget att skriva den senaste boken då. Har du några fler sådana anekdoter? Ja, de har jag. Men flera av dem blir så personliga. Ja, liksom. Men just det här också att bristen, alltså rädslan, beröringsskräcken. Människor som berättar att jag kommer gående och ser en kvinna liksom där fram som viker av på en sidogata där hon inte har någonting att göra för hon vill bara inte möta mig. Istället för att möta mig, ge mig en kram. Just det. Och så är det bra. Mm. Det är mitt råd liksom. Fly inte. Vi märker det så tydligt. Utan gå in i det. Det är ingen prestation, det är en relation. Mm. Det är liksom, Men det är svårt med kommunikation. Ju. Ja, det är det. Och du är ju expert, du står ju på scen där. Ja. Har du några liksom generella tips bara och det råd jag på säger. det? Ge en kram. Du behöver inte prata. Men gå bara fram och ge en kram. Mm. Du förväntas inte hålla ett tal. Vad ska jag säga när jag möter honom? Vad ska jag säga? Du behöver inte säga något. Säg det som känns naturligt. Mm. Fruktansvärt. Eller jag tänker på det. Eller tack. Men kramen kändes bättre än din tanke. Liksom skulle jag kunna då. Tack. Den kramen kändes bra. Ja, men det finns ju ett språk i kramen. Ja. Och sätta ord på det. Ja, men jag är ingen kramare. Nej, men hälsa asiatiskt då. Eller ta i hand. Gör vad du vill. Men liksom fly bara inte. Just det. Ring, skicka en blomma. Blommor är faktiskt eller en kaka eller alltså, Postkaka fanns det något som hette förut. vad heter det? Postkaka. Man kunde gå in på någon webbadress och beställa en kaka. Ja, och tårta och sånt. Jag tror inte folk gör sånt längre. Men Men du, jag tänkte på en grej. När vi hördes första gången, apropå balans. För då nämnde du också att du var mitt i den här turnén. Du var väldigt stressad. Du kanske fortfarande är mitt uppe i turnén. Nej, ja det är jag på sitt sätt. Men nu men är det, nu har jag bara en. Ju... Förra veckan hade jag 9 föreläsningar på en vecka. Ja, det är ju mycket. Ja, det är mycket. Men det är de här arbetsintensiva perioderna, november och liksom mars, april. September, oktober, november är ganska mycket. Mars, april, det är mina 5 tuffa månader. Sen maj, juni lugna, augusti är rimligt lugn, december ganska lugn. Januari intensiv, februari ganska lugn. Men jag tänkte just liksom på balansen också. För att då har ju du valt aktivt att göra på det sättet. Ja. Och vi har ju pratat också om det här med att liksom, ja, men, du vill inte fly in i din ensamhet och inte ha något att göra heller. Nej. För det blir lätt att man landar i tankarna kanske man inte har så mycket att göra. Ja. Så att, liksom, varför har du lagt upp det på det här sättet? Och vad finns det för... Ja, för jag mår väldigt bra i det.
Jag är ingen lagom människa. Jag är som jag sa, ganska typ A. Jag är ganska binär. Liksom. Jag är på och av. Just det. Jag har väldigt lätt att koppla av. Det är därför jag kan hantera stress. Det är därför jag är 67 och har jobbat med det här i över 30 år. Liksom, som under perioder är aldrig stressigt. Men det kan vara intensivt. Men då det är också ett råd jag ofta ger andra. Då ser jag mig som elitidrottsman. Ingen alkohol. Går och lägger mig i tid. Jag skiter i vad jag är. 10:00 ska jag vara i säng. Står upp 6:00. Tränar. Antingen på rummet en stund styrketräning. Eller också är det på ett hotell. Går till ett gym eller hemma. Springer. Imorgon bitti ska springa Djurgården runt. En av mina favoritronder. Men alltså. Jag tänker som elitidrottsman. Jag äter sunt. Chop. Yes. Jag reser dagen innan. Är på plats så att jag inte hamnar i stressiga situationer. Och då går jag in liksom i ett work mode. För jag vet ju vilka perioder det är. Och då pratar jag med min omgivning. Nu kommer inte jag vara så tillgänglig. De tillfällen jag har, de kommer jag ta. Men nu är det liksom det här som gäller. Och under de perioderna, då lägger jag ändå in. För alltså det är inget problem att vara stressad. Problemet är att om du inte återhämtar dig. Och jag försöker då vara ganska konsekvent med helgerna. Och jag jag sa att idag bad jag om vi kunde träffas en stund tidigare för jag har ett viktigt möte 4:00. Ja, jag med kvart. Ja, och det är Nikolaj Melchior och Paula Melchior, mina barnbarn, som jag ska hämta. Och det spelar ingen roll vem som har ringt mig idag, vem jag har träffat förut som ville träffas. Sorry, det är helt fullt resten av dagen. För då är de i kalendern, för det blir så konkret va. För annars skulle jag säga, nej men han är viktigare än mina 2 barnbarn. Det är klart de inte är. Men hur viktigt är det i en sån fas liksom, eller en sån, vad ska man säga, säsong när du har mycket? Jätteviktigt. Just det här med timeblockningen. Ja, den är helt viktig. Den är helt nödvändig. För annars det blir inte av. Är du med? Ja, men det var det jag tänkte på. Ja. En parallell till Kalle Norvall, han relationsexperten som jag pratade med för några avsnitt sedan också. Just det här med att timeblocka tid för liksom relationen. Aha, ja. När man liksom kanske har, det är lite svårt mycket på hemmaplan och så vidare. Ja. Och en del tycker, men det kan man ju inte, du kan inte schemalägga liksom det här, men fan, man har ju bara en begränsad tid. Ja, dessutom är vi kalenderstyrda. Ja. Jag har inget problem, det gör jag ofta med mina företagsledare. För då sitter vi och pratar om de här 3 och säger, vad är det viktigaste i ditt liv? Ja, det är ju mina barn eller det är ju mina barnbarn då. Okej, bra. Och så får jag samtalet en stund senare. Så, förlåt mig, kan inte jag få titta i din kalender? Eller liksom, vill du inte det av personliga skäl kan jag respektera det. Men kan jag få titta i din kalender skulle jag uppskatta det. Ja, absolut. Det ger det ingenting. Nej, men jag vill ändå liksom. Och så scrollar jag och tittar. Och då vet jag ju vad barn eller barnbarn heter. Jag hittar inga barn och barnbarn. Var är de? När de får den tid som råkar bli över, och den blir aldrig någon tid över. Så himla otur, jag hann inte med dem i höst heller, i vår heller. Utan när det får bli till semestern och då ska allt kompenseras. Eller när vi åker bort eller när vi gör. Så att jag har inget problem med att vara kalenderstyrd, bara du styr kalendern. Och det gör jag ju nu då. Så 4:00 kommer Lena, min nya kvinna, hit. Och så går vi bort och hämtar Nikolaj och Paula. Och så ska vi sannolikt åka buss eller tunnelbana. För det älskar han är 5 år. Och han kan Stockholms tunnelbanesystem så mycket bättre än mig. Så jag säger, nu får du ta hand om farfar. Vart vill du åka? Och så åker vi. Ja, det är underbart. Och så har jag några underbara lediga timmar ihop med dem. Timeblockar du ledig tid också då? Ja, det gör jag. Och då står det liksom egentid. Eller det står Christer Olsson, står det ofta. Just det. Om någon tittar i kalendern så står det Christer Olsson. Det är upptaget då? Ja, det är upptaget. Hur viktigt är egentid? Oerhört viktigt. Framförallt så håller jag söndagar. Jag försöker hålla kvällarna. För jag vet att jag behöver det för att sova. Jag försöker inte äta efter 6. Jag går och lägger mig 10, står upp 6. Jag inser att det låter skittråkigt, men jag har ett ganska bra liv. Söndagar, alltså helga vilodagen så att du hedrar den. Jag är inte religiös, utan för mig är det filosofi. Det är 1000-årig kunskap för mig. I alla filosofier, i någon är det fredag, i någon annan är det lördag och i vår var det söndag då. Just det. Alltså gör ingenting med gott samvete. Det var ju det som var den idén, va? Gör ingenting med gott samvete. Umgås,
Söndagsmiddag med familjen är det bästa jag vet. Alltså att bara vara tillsammans eller bara göra ingenting. Titta ut över fjorden, titta på en tavla, titta på en öppen spis. Vila bara. Det är vilodag. En dag i veckan då du gör ingenting med gott samvete. Då blir du resilient. Vi pratar mycket om resiliens och liksom massa modord. Men som sagt då, stress är inget problem. Latent stress är ett problem. Det är väl lite, jag tror samhällsproblemet är också att man lever mycket i sin skärm. Och just att man ska hela tiden distrahera sig, man ska fylla sin tid eller sitt sinne med olika intryck och så vidare. Och folk har väldigt svårt att bara sitta där och bara som du sa, stirra in i öppna spisen, stirra på färg som torkar i princip. Det är svårt. Men det är också därför vi behöver lägga tid på det och öva på det. Ja, vara tillsammans. Samma nu när jag har varit ihop med mina söner här i liksom 4 dagar. Att också bara kunna sitta tysta. Tystnad är en väldigt underskattad kommunikationsform. Bara att vila i tryggheten i att det är tyst. Efter en stund så växer det fram. Förresten pappa, jag har funderat på en grej. För om du inte låter tystnaden, då blir det, risken är ju att det blir ett meningslöst babbel bara. Det blir reaktivt istället för proaktivt. Ja, och associativt. Just det. Det blir inte eftertänksamt samtal utan det blir ett associativt samtal. Man associerar i varandra hela tiden och det blir bara ett ordflöde. Men att tystnaden då och då liksom bara får vara. Och då tar ju ofta liksom samtalet en annan vändning eller en annan riktning eller det dyker upp en fråga liksom. Så att vi kan nästan avsluta med lite tystnad. Men jag tänkte innan vi gör det att vi ska ge lyssnaren så mycket värde som möjligt ju, för att man har lyssnat hela vägen hit. Så en avslutande fin fråga, det är ju hur lever man sitt bästa liv egentligen? Genom att vara så genuint tacksam att man kan vara så frisk att man kan sitta här och prata och du kan vara hemma eller ligga hemma och lyssna på det här samtalet. Jag tror alltså oerhört mycket på tacksamhet. Att vara glad för att man får ha privilegiet att ha det man har. Och någon som säger liksom att ja, men jag har inget att vara tacksam för. 90% av det du har att vara tacksam för, det är själva livet. Och att du bor här och inte i Gaza eller Ukraina eller någon annan Syrien just nu. Alltså vi har det så otroligt bra i relativa termer. Oavsett alltså, om vi har det dåligt i Sverige så har vi det bra i världen. Så är det. Tack Christer för att du kom hit. Tack så hemskt mycket. Och jag är väldigt tacksam att du kom hit och spred din kärlek och glädje tillsammans med mig en liten stund här. Ja, väldigt härligt samtal. Men nu ska du få springa iväg här. Ja, det är 16:51, underbart. Jag blir hämtad här klockan 16 och så promenerar vi bort. Nu kommer Lena. Ja. Tack Christer. Tack själv. Step into the lounge, let your worries fade away. Lo-fi melodies guide you through the day. A rhythmic escape among the coffee and the books. Welcome to Robert's podcast. Come take a look. A space for conversations, both deep and true. Entrepreneurship, AI, success and growth too. Intelligent guests sharing wisdom and insight. Exploring life's meaning for a more enlightened life. In Robert's podcast lounge, the ideas free.